Det händer mycket i området kring Svarta havet. Under natten mot onsdag har vi fått se de här bilderna som uppges visa en ukrainsk robotattack mot den annekterade Krimhalvön. Och det kommer också rapporter om ryska attacker mot ukrainska Ismail. Vi ska prata mer om vad som händer kring Svarta havet, och det ska vi såklart göra med överstelöjtnant Joakim Paasikivi. Joakim, nattens ukrainska robotattacker, hur anmärkningsvärda är de? De är stora, ska vi säga. Dels att det sägs nu var från ryskt håll att man har skjutit ner en av fyra kryssningsrobotar, och så att det här är, ja, man har använt flera robotar vad det verkar som. Men det man har träffat nu enligt de uppgifter som finns är att en torrdocka i Sevastopol i den ryska Svarta havsmarinens huvudbas. Och i den här torrdockan så ska dels den här Ropuschan, alltså landstigningsfartyget som man tidigare träffade utanför Novorossiysk vid så här båtdrönarattack, att den skulle ha legat där. Men också en kiloubåt, det vill säga en av de fem ubåtarna som jag tror ska finnas i Svarta havsflottan. Och de används ju för att skjuta robotar mot Ukraina. De här ubåtarna, det är ju bland det dyraste som finns i Svarta havsflottan. Alltså det är sofistikerade vapen. De bär ju robotar, och det här är fullt i klass, om man nu har skadat den, som verkar troligt, med sänkningen av robotkryssaren Moskva. Till det kommer ju naturligtvis skadorna på torrdockan, alltså på själva varvsinstallationen. Mm. Så det är stort, men det återstår att se riktigt hur stort, alltså hur mycket skador det är. Men det har kommit ut ganska mycket uppgifter redan från ryskt håll som talar om två skadade fartyg och så vidare. Men det vi ser nu är ett ökat fokus mot Svarta havet.